Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Japp, vi kommer till Örebro och har väl en matchbild framför oss. Lite som den blir Örebro, lite mer spelförande. Men vi hade som inställning idag att spela ett bra försvarsspel. Spela med tålamod, tajt och våga spela med puck. När vi fick lägena, och det tyckte jag vi gjorde, men Örebro är mycket mer puck än oss. Och som sagt, det var ett bra försvarsspel, bra målvaktsspel idag och ett grymt tålamod i laget. Och bygger vidare på matchen vi hade hemma sist mot Mora, där vi också hittat sätt att vinna trots en hög anspänning den matchen. Idag är vi lite mer avslappnade och kan spela lite mer med puck. Och, men som jag sa förr, Örebro har mer puck än oss och skapar mer, men jag tycker vi stänger deras ytor och vinner på att vara ett grymt tålamod idag, plus målvaktsspel. Tommy summerar upp det som man ibland säger, men får gratulera Tommy Brynäs till en riktigt fin match. De gör en perfekt bortamatch kan man säga för deras fall. Jag hade på känn att de skulle göra det, stänga ner oss, och det gjorde de bra. Ändå startar vi fint puckförande och spela som vi vill göra. Det handlar ju bara om att ha tålamod i såna här matcher och få den där pucken som går in, och det får vi tyvärr inte. Och sen är det små marginaler, det är en puck in i banan, så det blir som en turnover då från 2-1. Så att, så fort går det. Vi kapitulerar inte på vårt powerplay idag, och vi skjuter 31 skott, men vi ska få upp dem mer höjd på honom så vi får in puckarna. Det är ju, killarna tävlar idag, det gör de, det måste jag säga. De tävlar hårt. Vi fysiska, det var första perioden, var ju bra från båda håll, tycker jag, med mycket känslor och rolig ishockey där ute, så var ingen snack. Så att det är surt att förlora sådana matcher. Nu är det andra gången vi förlorar mot Brynäs här i tredje perioden. Så att det får ta med oss och hitta ett sätt att vinna mot dem nästa gång istället. Och hitta ett motvapen mot deras starka defensiv. Så att positivt ändå, de sista 5, 6, 7 matcherna spelar vi mycket bättre ishockey. Och vi håller ner målen emot och ger oss en chans att vinna varje kväll. Och det ska vi ta med oss nu över breaket. Så att nu är break för alla lagen. Vi kommer att använda det och vila upp oss och ta nya tag om 2 veckor. Tack!